Celtic. Och ett varmt välkommen till vår besökare från Skottland. UEFA Champions League ger oss möjlighet att se den bästa lagen i Europa. Turneringen deltar spelare från hela världen. UEFA hoppas att vi kommer att kunna njuta av deras prestationer och visa respekt och uppskattning för kvällens gäster och matchfunktionärer. UEFA tar kraftfullt avstånd från all form av rasism och våld. Och vi är enig publiken att bidra till kampen mot diskriminering genom att göra den här matchen till underhållande upplevelse för vårt land. Ha en trevlig match. A warm welcome to this evening's UEFA Champions League match between Helsingborgs HIF and Celtic. And an especially warm welcome to our visitors from Scotland. The UEFA Champions League gives us a great opportunity to see the best teams in Europe. The competition features players from all over the world, and UEFA hopes that you will appreciate their skills and be generous in your respect and applause for this evening's visitors and for the match officials as well. UEFA fully opposes all kind of racism and violence and call on you, the supporters, to unite in the fight against discrimination and make this match an enjoyable and peaceful occasion. Enjoy the game. Football's long since.
Yeah, come on, it's me.